Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför. En podcast producerad av Svenska Epoch Times. Idag ska vi ge oss utanför de stora städerna. Vi ska ut på landsbygden på riktigt. Vi ska ut i utanförskapsområden och lite allt möjligt annat långt utanför. Vi har äran att ha Dan Olofsson som vår gäst. Välkommen till podden. Tack så mycket. Det är så roligt att ha dig Um, och Det är så mycket som vi vill prata med dig om. Ska vi börja? Kan, kan du inte berätta lite om hur blev du blev här? <laughs> hur blev du den här personen som älskar landsbygden, satsar på utanförskapsområden, gillar IT? Hur blev du som du blev? Du är född i Finland. Ja, ja det är väl en kombination av omständigheter. Jag har mina rötter i Jämtland. Ja. Där har de bott i generationer. Många många generationer tillbaka. Mina föräldrar växte upp där. Och De hade klokskapen att skaffa en liten sommarstuga med, med sågat fallvirke och så vidare. Och där var vi. Vi bodde i Malmö då, varje sommar. Och så har jag min släkt där uppe, många kusiner och så vidare. Så att, eh, det är ju mina rötter. Men sen växte jag upp i Malmö. Jag vet ett år gammal. Jag kom till Malmö. så att eh, Där har man upplevt Malmös utveckling från industristaden till kunskapsstad. Och, och sen under senare decennier har det ju också lite stort utanförskap det där jag tycker att eh, samhället... Det är tragiskt för våra invandrare, tycker jag, att, att vi i Sverige inte kan integrera våra invandrare tillräckligt mycket på arbetsmarknaden. Och det har ju skapat mycket problem mm. eh, i Malmö. Och, och Det har väl då gjort att det är en viktig fråga att engagera sig i. Men, men också om man ser glesbygden så, så har den ju... Ja, det har varit någon kolonial attityd man har haft eh, från Stockholm kanske. Eh, jag menar, går du tillbaka 150-200 år, års tid så var det ju självhushåll. Det fanns ju inga vägar. Skogen hade inget värde. Man tog lite, fällde lite träd för att bygga sina hus. Men sen kom ju skogsbolagen och köpte upp och sen lade man beslag på Elva och eh, vattenlag, Allt för att vi då i storstäderna ska kunna leva det liv som vi tycker vi har rätt att leva. Mm. Så att eh, vi har inte skött glesbygden bra heller. Nej. Eh, det, det är min eh, uppfattning. Mm. Du ser samma utanförskap, eller inte samma kan man säga, men det finns ett utanförskap som, som de delar, de som bor i utanförskapsområden i städerna, med landsbygden och glesbygden. Ja, jag tycker det är ett systemfel. Alltså, att vi är de sämsta i världen på att integrera invandrare. Det, det är ju ingen naturlag. Utan det är, den svenska modellen har många fördelar. Men det finns också en baksida. Det är ju att vi, vi värnar ju de som är inne. Men de som är utanför, där bygger vi upp murar så att de inte kommer in och kan starta med enkla jobb och så vidare och komma igång på, på arbetsmarknaden. Det är ju en tragik. Och den tragiken har ju accelererat. Alltså, för det får ju många följdeffekter med gängvåldet och allt vad vi ser. Alltså, det, är, det är ett jätteproblem idag. Och det här sa jag för 10-15 år sedan att det sker inga förändringar kommer det här problemet bara att växa. Och ibland gillar man inte att man, man det man trodde blev så. Så att problemen har ökat och det där måste vi kraftsamla kring för att vända och det är allt från politiken och där kan också näringslivet hjälpa till för näringslivet anställer ju folk. Det var därför vi startade projektet Uppstart Malmö för 13 år sedan. Vi samlade ihop för egna företagare. Och där har då 3 500 människor fått jobb genom det initiativet. Vi hjälper dem med kontakter och jag tror att alla goda krafter i samhället får faktiskt hjälpa till för att det här är en jätteutmaning. Men sen är det också en utmaning. Alltså det är en stor, Sverige är ett fantastiskt land med en fantastisk natur och så vidare. Och då ska inte glesbygden bara vara någon, någon industrimark som man kan förstöra fritt för att städerna ska ha sitt med, med förstörda elvaror. Och nu ska man nog bygga 300 meter höga vindkraftverk framför folket som bor där skapar mycket ångest. Jag tycker det är ett övergrepp. Så, så att det, det finns utmaningar. Och, och, men i tycker jag det är roligt för att där är ju då ett, som jag upplevt ett folkligt Alltså det finns ett folkligt engagemang. Jag har ju kusiner och annat där som engagerar sig i bygdens utveckling. Man vill ha kvar sin byskola och, och så vidare. Och det är egentligen grunden. Det finns inte det åstadkommer man eh, inget till. Men, men, men finns det drivande människor och, och man samverkar och, och jobbar ihop så kan man faktiskt skapa en skillnad. Det är jättemånga byar i Norrlands inland som har, har folkets först, ja. först lägger man ner skolan och, och sen butiken och sen mackan och sen är det ingen som flyttar dit och så dör, dör byn. Mm. Vilket är rätt olyckligt. Med det samhälle vi har nu så, så går det faktiskt bra att bo i glesbygden och jobba med projekt i Stockholm. San Francisco och vad som, för det som helst. Det alltså vi, vi, digitala gör ju att avstånden har inte samma betydelse som tidigare. Och då är det ju fantastiskt att få bo i en fin och slippa två timmar per dag i bilköer och barnen har en trygg uppväxt och naturen och frisk luft och, och så vidare. Så det är en väldigt attraktiv boendemiljö tycker jag. Och, och det har framtiden för sig i dagens exploaterade värld. Här får jag och hoppa in lite grann. Jag såg statistik om hur går avfolkningen till, och Det visar sig att de som flyttar först, det är myndigheter. Mm. Så att De skattebetalda funktionerna de flyttar först. Sen börjar näringslivet, och macken, och affären och liknande att flytta. Och Tittar vi på var det finns var olika skattebetalda samhällsfunktioner finns så är de mera koncentrerade till stora befolkningscentra än vad det privata näringslivet är. Det där tycker jag är spännande. Varför är det på det viset? Varför ska vi till alla priser koncentrera det som vi har betalat med skattemedel? Varför ska inte en myndighet kunna ligga i Hoting? Alltså där tror jag det är en effekt. Om alltså vi tar en kommun, då, Krokons kommun i det här fallet, eller ja, sitter där någon kommunekonom och gör någon sorts kalkyl. Att, äh, lägger vi alla äldreboendena på ett ställe i, i centralorten så visar han på den småla kalkylen att, att man då gör någon sorts äh, besparing. Men det är, de inte, och det är likadant i stora företag. Där sitter också ekonomer och gör centralistiska kalkyler och tror att ju mer man centraliserar ju, ju bättre får man. Men jag har inte för med i den typen av kalkyler, alltså jag har ju drivit företag i många år, jag vet av egen erfarenhet, nu jobbar jag i kunskapsindustrin, IT-bolag. Alltså den allra viktigaste faktorn är personalen, deras engagemang. Deras, att de själva kan ta sina beslut och allt det där. Då kan man inte ha en ekonom som sitter högst upp och liksom ska detaljstyra allting och tro att de här centralistiska kalkylerna är sanningen. För det är så många parametrar man inte får med. Mm. Och avfolkas byarna, där har de inte med någon kalkyl, vad det kostar. Mm. Så att det, det, det är suboptimering i, i kalkylerna, det tror jag är en faktor. Och så räknar de ut en kalkyl och vi spara en, en miljon, kanske. Eller vad, och det var likadant i det här projekt Kaxås, när det kom igång våren 2019. Ja, då sa politikerna att eh, nu ska vi lägga ner byskolan. Mm. Okay. Den här han att skulle spara två, 000. Mm. Men vad kostar det att lägga ner en hel bygd? Och det var lite roligt faktiskt, för att då ringde en av byborna mig. Jag brukar skriva lite artiklar ibland. De kan utskriva en artikel? Det är risken att de lägger ner byskolan. Nej, sa jag. Jag tycker det är ni som ska skriva. Det är ni som bor där liksom. Det är ni som har de autentiska vittnesbörden. Så, så att, eh, skriv ni istället, det är bättre. Även om jag är mycket så, så bor jag ändå i Malmö. Men sen kom jag ihåg att när jag reste igen från Sydafrika, då kom skedet att äh, nu skulle det läggas ner. Och då tänkte jag, äh, då får jag bara skriva en artikel. Så jag skrev en artikel. Och så gjorde vi en kalkyl att eh, det kostar ju att bussa ungarna. Mm. Och lägger du på den kostnaden så var ju besparingen väldigt liten. Så det erbjöd kommunen att jag, jag kan betala den med en kostnaden så det inte är några ekonomiska argument som avgör byskolans nedläggning. Ja, det. <laughs> men det, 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 och då blev kommunalrådet intervjuad dagen efter. Och Då hade de nämligen tänkt om. Då hade de hittat pengar i, i, på något konto i kommunen. Så, så frågade de om min artiklar hade betydelse. Men det hade inte alls. Det hade, hade ingen betydelse. Så kommunen, kommunen då ändra lite uppfattning. Men det var också folklig opinion som drev det. Men sen om man tänker ett steg till så, så är det klart att man kan rädda en och annan byskola den vägen. Men det underliggande problemet är ju att befolkningen minskar. Alltså den här byn Kaxås, det var ju när jag var barn på 50-talet, det var ju en vital bygd med, med, med folk överallt nästan och, och så vidare. Och så har det minskat. Från kanske 250 invånare ner till 100. Och det trenden är att det minskar tre personer per år. Och det är klart att Drar dra ut den trenden, så snart är det ju inga barn. Och det är klart att Då kan man inte ha någon skola heller. Så att Det underliggande problemet är ju att man måste få dit uh, unga familjer, barn så att bygden blir vital, utvecklas. Uh, annars blir ju skolan nedlagd. Det var egentligen den tanken som gjorde att vi funderade på vad ska man nu göra för att få unga familjer runt om i Sverige i en avfolkningsbygd. Det är ju inte snutet ur näsan. Men, men då, då tänkte vi till. Ja, det, det, det där vill vi veta mer om. Ja. Vad gjorde ni? Nej, men, men då, då insåg vi ju att det viktiga var ju att för dit unga familjer som, som bosatte sig där permanent. Och då visste vi att det fanns en hel del gårdar som stod tomma, det en möjlighet. Men... Sen kom vi över ett markområde som låg ganska fint. och, och, och Då tänkte vi att då bygger vi hus där. Eh, inte på spekulation, utan vi bygger efterhand som vi, vi säljer husen. Och så erbjuder vi unga familjer detta. Och, och så driver vi det väldigt eh, kostnadseffektivt. Vi fick, fick marken billigt och så vidare. Så att de här husen som är alltså 140 kvadrat, två plan, fantastiskt fina hus, de köper man mellan 2,4 och 3,8 miljoner. Jag har sett dem. Ja, vad är det? Fantastiskt mm. fina hus. Och så är de energisnåla, låga driftskostnader och så vidare. Men, men sen är det ju så att det är ett antal problem ändå som ska lösas. Alltså bankernas reflex är ju att nej, men om ni bygger ett hus i Kaxås, när det väl är byggt, så är det bara värt halva produktionskostnaden. Så då kan ju vi inte låna ut pengar. Sen är det ju så att en bank gör ju bara förlust om inte kunden kan betala. Och, och, och har du ett par med, med vanliga jobb, undersköterska eller snickare och så vidare, med de här priserna och de lånen som, som, som kom fram, så, så, är de, alltså, så, så kan de klara dem sin ekonomi på ett bra sätt. Så vi fick sitta ner med bankerna. Och, eh, vi fick med en av bankerna först, sen har de andra kommit lite efter som, som, som ställde upp då och eh, ordnade finansiering. Men, men sen finns det alltså det är, det är många systemfel. Det, det är inte bara de här ekonomerna i kommunerna. Det, det, det är också, alltså unga människor i Sverige idag kan ju knappt köpa sin bostad. Alltså när jag var ung, då, då kunde man köpa... Jag, jag hade inga kapital så, men man kunde köpa sin bostad. Men idag är det ju så att, att man ska ha 15 i, i kontantinsats. Ska köpa ett hus för 4 miljoner, det är 600 000. Jag menar, hur många ungdomar som, som flyttar ihop och gifter sig när de är 25-30 år, har 600 000 cash? Nej, det har de inte, utan då skulle du ha lite förmögna föräldrar. Då funkar det svenska systemet. Då kan du få köpa din bostad. Så att, Riksdag och Riksbank och hela det här systemet har ju satt ett system som ingen tar ansvar för. Alltså Du ska ha 15 procents kontantinsats. Nu har räntorna stigit lite grann, va? Men, men då skulle man alltså visa att man klarar 7 procents ränta. Nu har ju räntorna stigit, va? Nu kan är kanske upp ett fyra nu, va? men det är ändå rätt långt till sju. Och, och, och sen ska man amortera. Och så ska du visa att du klarar den här kalkylen. Så att vi har ju ett system så att vi gör det så svårt som möjligt för unga människor att skaffa en bostad. Och det är de som ska bygga vårt samhälle. De behöver en bra bostad för sina barn, för sin familj. Och det här tar riksdag och regering, tycker jag, inget ansvar för. Det är ju staten som drar från de här områdena. Alltså, det, är sta, det är staten som, som, som ser till alltså, Den här centraliseringen är ju styrd av regering och riksdag. Och, och dessutom, om man tänker på skolorna i, I samband med att, att ni satsar på Kaxås, och, och Kaxås är ju lite speciellt för det är verkligen glesbygd, kan man väl säga, eller hur? Men då gick ju Skolverkets eh, generaldirektör, Peter, ja, nu kommer jag inte ihåg vad efter, då gick ju han ut och, och reste land och rike runt och sa att det är bäst för barn, den minsta enhet vi ska ha på en skola, det är 500 elever. Helst 1000. Och det var i den vevan då man la ner sju byskolor i Luleå, och mm. lyckades inte med alla. Och jag hade en lunch idag och pratade med en person som har lite internationell Alltså Sverige ligger ju väldigt högt nu i listan med psykiska problem för ungdomar. Mm. Det är ju helst då. Mm. Och de här barnen som växer upp i en fin miljö ute i naturen. Andelen psykisk sjuka, är helt övertygade om, är mycket lägre. Så att, alltså man suboptimerar på olika håll runt om i samhället. Och, och, och det tragiska är då att det är de unga familjerna nu som är drabbade. Mm. Är det 600 personer nu som har kommit till Kaxå? och Hur många är det? Nej, alltså den byn var ju 100 invånare. Ja. Och, och eh, i vårt projekt är så, så bygger vi 32 nya hus och sen så uppåt 15 hus. Alltså det är ungefär 160 personer som mm. kommer dit. Så det går från 100 till 260. 200, ja. vi, vi, vilket ju är rätt remarkabelt i en glosia. Och det är intressanta är att då kommer det unga familjer runt om i Sverige. Liksom. Så, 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 och hela den sociala mixen där unga engagerade människor. Barnen leker i backarna nu som de gjorde förr. Så det vitaliserar hela bygden och skapar framtidstro. Väldigt roligt att se. Mm. Men sen kom ett hot också. Vindkraften runt om. Ja. Men det lyckades ni också. Ja, det var ju ett folkligt engagemang. Alltså, tänkte de här människorna. Alltså att ha ett jobb då i Helsingborg och vara brandman och sjuksköterska. Det är ett stort beslut. Nu ska flytta upp till, till, till Gleisbygden i Jämtland. Men de tog det beslutet, så sålde sin bostad när de hade gjort den och flyttade upp. För det, det är så naturskön miljö. Fantastiskt ställe att bo på. Alltså kommer de upp där och så får de reda på då att eh, Vattenfall ska ställa 300 meter höga vindkraftverk framför dem. Som donar och, och blinkar. Så alltså plötsligt ska de bo mitt i en industripark. Ja. Det är ju hemskt. Det hässligt? Eh, nej, jag, jag har ingenting emot vindkraft. Men jag tycker man ska ha den eh, åtminstone tre mil ut till havs. Och, och det är det man bygger nu internationellt. Medan Sverige då jag tittade på det för ett år sedan. när Sverige byggt 98 procent per land 2 procent till havs. Och hur kommer det sig då att det har blivit en så snedfördelning i Sverige? Det är få länder som har så mycket havs som vi har. Vi kust runt om hela landet och så bygger vi inte till havs. Och min förklaring är att det är två faktorer. Regeringarna som har suttit. Och nu satt vi en regering i åtta år med Miljöpartiet bland annat som skulle då driva på för Vinga. De initierar inte ett enda projekt. Vilket man gör i andra länder. Där går regeringarna ut och, och handlar upp koncessioner. Ni får bygga vindkraft där och så vidare. Så, så att man liksom stimulerar den processen. I Sverige är då regeringen totalt handlingsförlamad, gör ingenting. Det när de gör är att de är med mig i liksom myndighetsprocessen. I slutändan kan de behöva ge ett godkännande. Men initierar inga projekt. Och varför initieras det då till, till land? Då har jag reflekterat över. Jo, ute i byarna finns det Markägare, det finns lite driftigt folk som ser möjligheter att tjäna pengar. Så då samlar man ihop en 15-20 markägare och så kräver man ett projekt där man kan bygga vindkraft. Och sen säljer man det projektet till Vattenfall eller någon annan för 30-40 miljoner. Och sen de här driftiga personerna, har släktingar som håller på med det där så jag har följt det på några håll. De, de är driftiga, de syr ihop ett sådant här projekt, fixar ihop det. Sen säljer de projektet till en som bygger och driver. Och Då kan man fråga sig varför händer det inte till höst? Ja, det är inga markägare och driftiga personer ute till höst, för det bor ingen. Nej. Och, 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 De får inte 300 000 om året. Sen får ju markägarna då arrende. I det här projektet skulle det göra 16 miljoner om året i arrende. Det är klart att det är några få då också som tjänar pengar på sin mark. Sen alla andra får inte en krona och ska sitta och ha allt bekymmer för detta. Och då måste man vara försiktig så att man inte lägger sådana här anläggningar liksom i, i fin boendemiljö där det bor människor. För människor känner sig maktlösa om, om sådana här saker händer. Och så kan de inte påverka någonting. Allting sker över deras huvuden. Så att här måste man vara oerhört försiktig och istället för bygga ut jag, vindkraft till havs. Mm. Och Det handlar ju mycket om kommunpolitikerna också, som ofta är mer lojala med sina partier centralt, än vad de är med sina egna medborgare. Ja, det... Och det är ju, och sen då, dessutom kom ju det här att man skulle försvaga det kommunala vetot. Ja. Och nu har det kommit att om de säger ja, så ska de få en sporthall eller ett badhus. Ja. Nej, men jag tror att... Eh... Men nuvarande regering så, så kommer man ju behålla ett kommunalt veto. Det. Ja, det, det, det är min tro. Men, men det var väl mer osäkert. Men den förra ja. Men för att förra som vara lite mer centralistisk kanske. Mm. Och, och, och är man centralistisk då är ju sådana här människor ute i glesbygden det, det, det är ju bara ett obstacle som man säger på engelska. De, de, de kognar till det och man kan inte köra över dem. Och... Nej det, det tror jag är viktigt. För, för att kan man förstöra medborgarnas boendemiljö så, så, så är det ju mycket allvarligt. Och då måste faktiskt medborgarna ha någonting att säga till om. Och det är tragiskt. Har alltså. man förstört sjöar och vattendrag och sen ska man förstöra luften och, och ljudet och allting annat också. I, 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 där deras stora konkurrensfördel är ju den fina, rena, ganska ostörda miljön mm. som många gillar att jobba i. Då är det ett övergrepp tycker jag att uh, förstöra det. Mm. Du, jag tänkte, alltså just det här som du också ofta pratar om det här med rätten att välja, egentligen valfrihet. Också som du ser som ett jätteproblem som jag tror det finns nog ingen som inte håller med Att det är så få människor idag i Sverige som klarar sin egen försörjning. Mm. Och att det är väldigt många i arbetsför ålder som går på bidrag. Mm. Och det var väl det du också jobbade för med nere i Malmö. Ja. Ja, genom entreprenörer som kunde anställa folk. Ja. så att säga. Nej, alltså vi, vi har ju 1,3 miljoner människor som inte har alltså tillräcklig självförsörjning. Och, och det innebär ju att äh, andra måste ju ge sitt bil Och det är ju alldeles för hög siffra. Och då har haft ett... Äh, jag har själv varit med i en, en arbetsgrupp, På Entreprenörskapsforum, som har studerat det här under flera år. Och då har vi ett mått som heter äh, sysselsättningsgrad. Jag skrev faktiskt en artikel i Sydsvenska för ett antal år sedan där jag jämförde Malmös sysselsättningsgrad med, med Krokoms kommuns sysselsättningsgrad. Och det är ju egentligen Malmö landet Gosen. Alltså universitet, närheten till kontinenten, det finns ju egentligen allting. Medan Krokom har liksom ingen marknad nära sig, en glesbygd i Norrland. Malmö har, tror jag, 61 procent sysselsättningsgrad och Krokom 85. <laughs> Och det, och det beror på den här misslyckade integrationen. Det, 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 och den får ju med sig så många effekter. Det är tragiskt. Det är ett jätteproblem i samhället. Nu vill jag ut på landet igen lite grann. här. Ett gott exempel tycker jag är Italien. De har problem precis som vi, att, att hus står och, Det finns avfolkningsbygder i Italien också. Men det man gör där är att det finns alltså ett nationellt program där man köper in hus som håller på att börja förfalla, som det inte finns någon köpare för. Staten tar förlusten och köper in den kåken. Sen säljer man den för en euro. Men om du köper det för en euro, då påtar du också ett ansvar att rusta upp huset så att det blir beboeligt igen. Men det här är ju ett sätt att vitalisera landsbygden. Det vill säga, vi har ju haft då förlusten att den här kåken har blivit värdelös. Det har ju varit ganska mycket politiskt har du haft ett centralistiskt samhälle så har du gjort landsbygden olönsam. Då. Och då tar staten straffet för att staten har centraliserat, tar den förlusten och sen erbjuder köp kåken för en euro och få fart på landsbygden igen. Jag skulle vilja se ett sådant program i Sverige eftersom jag själv är väldigt intresserad av byggnadsvård och liknande. Det finns många människor som vill ha ett ödehus och rusta upp, jag har själv gjort det. Om vi kunde få till ett system där man faktiskt får köpa ett ödehus för en krona i Krokoms kommun och liknande mot att man rustar upp och vitaliserar närmiljön där tror jag att vi kan få oerhört mycket för ganska lite pengar. Det finns en firma i Småland som säljer ödehus. Och de har en kö på 3 500 människor som vill köpa ett. Så att det, det finns ett sånt intresse i Sverige också. Men, men, det, men staten här har ju övergett landsbygden. Jag tror inte, att, jag vet inte, Finns det något parti nu, tror jag, ens, som bryr sig om folk på landsbygden? Alltså, ta bara demokratin. alltså Det är absolut majoritet av storstadspolitiker i riksdagen. De har ingenting. Och om det händer någonting liksom på landsbygden. Ja, men vissa orter har, I Krokom har ni kanske nät och IT och så där. Men på andra håll så står ju 75-åringar uppe på taket för att kunna svara i telefon. Vägarna är i alltså, man har ju... Vi är sämst på integration och vi, jag tror att vi är en av de sämsta på att liksom vårda den landsbygden. Det är precis som du säger, Dan. Det, den är till för exploatering. Mm. Men alltså, tar man Stockholm här där vi är nu. Där finns ju mycket attraktion med kulturutbud och, och så vidare. idrott och skärgård och mycket annat. Va? Och, och, och stora internationella företag och så vidare. Det skapar en attraktion. Och det är bra. Va? Den attraktionen ska man utveckla. Men i Jämtlands lön, är det, så att det, det finns lika mycket strand som än hela jordens omkrets. Alltså 5 5000 mil strand. Och människor vill ju gärna bo nära vatten. Men då är det några bovar som har tagit för sig under de sista två decennierna. Alltså min uppfattning är att lönsstyrelserna idag- är befolkade av miljöaktivister som ser som sin huvuduppgift att, att ingenting, alltså de ska stoppa all exploatering. Där jag har mitt ställe, det är en sjö där det har inte varit några människor på, på 50 år. Den, den bor också kilometer. Och, och då har vi en, ett barnbarn som, som är eh, handikappat. Och en av de bästa sakerna han vet det är att paddla kanot med sin pappa. Men ska du komma i en kanot så måste du ha en, en brygga där du kan hålla händerna på bägge sidorna. Och, och, och då gjorde vi en liten flytbrygga där, som hängde i ett snöre. Det fick man inte ha då för, för att det störde strandskyddet. Alltså, tjänstemännen på Länsstyrelsen stoppar i princip allting. Och detta måste ändras nu. Det här måste den här nya regeringen nu ta tag i. Va? Och jag gjorde det faktiskt ett initiativ där. Jag lät en duktig miljölyst. Alltså Man, man vet nog ungefär hur lagen ska ändras. Och, och det som ska ändras är att man tar bort länsstyrelsen i de allra flesta frågorna och låter kommunerna bestämma. För kommunerna är faktiskt bättre på att ha lite mer helhetssyn. För kommunerna har ett intresse ändå att det blir verksamhet i glesbygden och så vidare. ska man lägga besluten där. Så jag bad honom skriva ner ett, ett lagförslag hur det här ska se ut. Sen tror jag faktiskt att Peter Kullgren, som jag råkar känna lite grann, han var ju landsbygdsminister. Så att då kontaktade jag honom. Nu Peter har tagit fram ett förslag här som, som ni kan titta på. Sen får ni ju värdera det. Men sen visade det sig att just strandskyddet handlas inte av, av Peter Kullgren utan av, av miljöministern. Hon heter Romina. Ja, Romina. Romina. och Romina. Henne har jag aldrig träffat. Det är säkert en väldigt begåvad tjej. Så då vill jag ju ha ett möte med henne för att presentera det här förslaget. Ja, det visar sig att det är många turer. Ja, det slutar med att du, du, du får skicka in i, till registratorn ett begäran om ett möte, vilket jag gjorde för, för några månader sedan. Jag får inte fått svar Oh, man, och och, och då, då gjorde jag så att då tog jag pappret och skickade det till några ministrar. Jag har tyvärr inte fått till något möte men, men här har ni ändå förslaget. För det här är viktigt att regeringen, för det här är en av glesbygdens komparativa för, förmåner. Att alltså, du skulle erbjuda ett raffinativt boende. Då vill du folk bo där. Nej, då ska Länsstyrelsen stoppa allting istället. Så det här måste den nya regeringen nu ta tag i. För då, då främjar man glesbygden. Det finns en hel del man kan göra för, för glesbygden. Sen är de kanske fullt upptagna nu med eu och förandeskap och annat. Men det här är en viktig fråga. Och de har faktiskt fått ett förslag. Det är en jätteviktig. Ja. Dan, det här är inte den första samtal vi har haft i vår serie. Och Jag frapperas av hur ofta vi hamnar i situationen att vi har i Sverige väldigt dålig avvägning nytta mot kostnad. Och Det är precis det du beskriver också, att i en glesbygd i Jämtland där det finns hur mycket strand som helst, ja. det är en komparativ fördel om människor kan få bosättas vid vattnet Exakt. och det finns massvis med sjöar kvar till friluftsliv och liknande. Ja. Men vi är så urusla på att bedöma att ja, den nyttan är så viktig att okej, okay, om det blir en extra brygga någonstans, det kan vi väl ta. Det utan vi, vi tittar bara på skadan eller bara på nyttan. Vi kan inte göra vettiga avvägningar i det här landet. Och, och, det, och det, här är, det här är inte ett glesbygdsproblem, det tycks vara ett helt samhällsproblem. Jag hittar det inom väldigt många olika sammanhang. Mm. Nej, men så, så är det. Ja. Och då sitter de och suboptimerar och har ingen helhetssyn i det hela. Och det de ska göra, det är, alltså, Det rörliga friluftslivet, det är ett legitimt intresse. Men har man 5000 000 mil strand hur mycket sjöar som helst så är det inga problem att kunna kombinera ett rörligt friluftsliv med att folk ändå kan, på några ställen, få bygga strandnära. Men i Sverige är det i princip stopp. Och det är tjänstemännen på Länsstyrelsen, de borde ut på banan. Sen får man förmodligen börja med att regeringen fixar lagstiftningen, för de måste ju ändå följa lagstiftningen. Men, men de gör ju, för kommunerna har ju samma lagstiftning att ta ställning till. De ska ju tolka dispensen för strandskydd samma lag som Länsstyrelsen. Men de tolkar det helt olika. Så att Det stora problemet nu har ju varit Länsstyrelsens, att Länsstyrelsen, det är den stora bombsklocksen idag när det gäller utveckling i Sverige. Tjänstemännen på Länsstyrelsen. Och det är anonyma människor som ingen känner till vem det är. Men, men, men de, de skadar samhället jättemycket och agerar mycket oförnuftigt när det gäller att få lite vitalitet i glesbygden. Nu kommer lite anekdotisk bevisföring från mitt eget liv här, så att statistiken är begränsad. Men jag håller med dig helt och hållet om att man ser mera problem på länsstyrelsenivå än man ser på kommunal nivå. Det finns... Jag vill öka synskärpan. I mitt fall har det varit så att när jag har pratat med kommunala tjänstemän, jag har alltid blivit väldigt bra behandlad och de har varit friska i tanken att ja, men det vore väl vettigt om du kunde bygga där och såna här saker. Men sen när det har kommit upp till en kommunal nämnd, då dyker den här effekten upp som Lotta har varit inne på. Då sitter det alltså politiker där, varav åtminstone några säkert ambitioner att en dag få en riksdagsplats och liknande. Och Då blir man väldigt lyhörd mot vad partiet i Stockholm tycker och då avslår man sånt som tjänstemännen på kommunen tyckte var ganska vettigt utifrån placeringen i just den här lilla byn och just de förutsättningarna. Så jag känner igen de här tendenserna ni berättar, jag har sett dem i mitt eget liv men jag kan naturligtvis inte använda det som bevis för tillståndet i konungariket. Perola ola Eriksson, centerpartisten, han var ju uppe i Norrbotten på Länsstyrelsen. Han körde ju över sina tjänstemän. Det blev ju ett himla liv. Och det, ja, det slutade väl i bråk och allt det där. Men han, just när det gällde strand, han körde över dem. Han tog besluten. Nej, men Kommunerna är förnuftiga. Alltså, de, de lever ju nära verkligheten. Och Jag tror de lättare kan liksom väga ihop en helhet. Det kan inte de här tjänstemännen som sitter på någon centralort och läser några paragrafer och sen gör sin egen tolkning av det. Så Jag har mycket större förtroende för, för jag har förtroende både för tjänstemännen och politikerna i kommunen, men jag har noll förtroende för, för aktivistiska tjänstemän på Länsstyrelsen. De stoppar hur många projekt som helst i det här landet. Med, med, med sin egen tolkning av lagstiftningen. De säger då att de måste följa lagstiftningen, men kommunerna har ju samma lagstiftning. De, de, de tolkar den på olika sätt. Mm. Nej, Det är just det här med, Det här med... har man ju kämpat för i flera år, med strandnära, att få ja. bygga strandnära. Ja. Och det fungerar inte. Alltså det, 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 de kommer liksom aldrig till skott. nästan. Nej. Så att Det är ju givetvis ett jätteproblem. Mm. Nej, vill vi ha läkare i Norrlands inland, då ska de ha hus med sjötomt och garanterad plats i älgjaktslaget. <laughs> jo, ja men, ja, det, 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 finns, det finns personer som tycker att det är livet på en pinne, friluftsliv och så vidare. Det är ju så vi kan attrahera personer till att flytta till de orterna. Ska man göra det svårt att bo där, det ska inte finnas några fördelar överhuvudtaget, då får vi avfolkning. Så enkelt är det. Men man kan tänka sig en häst också. <laughs> Nej, men, det är, det är, ja, men det är precis detta som har varit drivkraften i Projekt Caxos. Alltså om Skanska ska sälja en, eller någon annan ska sälja en villa i Jämtland så får du åka in till konferensrummet i Östersund och så visar de lite powerpoint på, på, på några hus som ser fina ut. Men när en familj kommer till Caxos, då blir de tagna en hel dag och de visar sin en livsstil. Man går och besöker skolan, man besöker skiklubben. tittar på skogarna, bostäderna. Alltså man säljer in en hel livsstil. Och så alla de unga familjerna. Så det är egentligen detta som är den stora attraktionen. Att liksom, Det är ett helt livskoncept som många, en del människor, inte alla, va? men en del människor tycker det är fantastiskt. Så det är inte bara husen här, utan det är ett livskoncept. Att många familjer lever nära där. det, att du för dina barn i skolan. och, och så, vidare, så vidare. Men nu tänker man så här, att i tider som dessa alltså med gängkriminal och brottslighet i städerna och, ja, och krig i Europa och så där, att det är ju... Och Stockholm hade ju, om det var förra året då de hade en, utflytt en utflyttning, Minus på, det var 8 000 som hade flyttat ut. Och man var hysterisk liksom i stan där. Och, liksom på, och Hur ska det gå? Men, men just det här att man skulle kunna använda hela landet på ett annat sätt. För att, jag, tänker liksom att, jag vet att en ung kvinna, en jurist, som sålde sin lägenhet i, i, på Söder i Stockholm, en etta flyttade upp till Västerbottens inland och köpte sedan en hästgård. Startade sin firma via nätet, anställde, mm. yeah. jag tror det var 12 personer. Yeah. Får ett fantastiskt liv. Så det går ju, både med tekniken och med att det, att det finns liksom bostäder som står tomma och möjligheter att få ett an, en annan livsstil. Yeah, yeah. Men det, vi pratar aldrig om det egentligen. Yeah. Och en hälsosam livsstil också. – Ja. – Vi är ju ganska dåliga på att ta in goda intryck, nu tänker jag ta fram, inte elefanten i rummet, utan elefanten på andra sidan gränsen, nämligen Norge. Norge har ju en helt annan syn på det här stad kontra landsbygd och liknande, där man konstaterar att väldigt mycket av landets resurser produceras ju på landsbygden. Vattenkraft är ett bra exempel då. Mm. Och i Norge får ju landsbygden behålla en del utav de rikedomar som den bjuder på i form av skog och vatten och, och så vidare. Och Det gör att man har ju mycket mer vital befolkning, det bor mycket mer folk på mm. landsbygden i Norge. Och Det är också en... Det där har satt en kultur att Unga personer de flyttar till storstan för att plugga och sen hittar de någon att gifta sig med. Men sen när de, när de väl är färdiga med studien och kanske har jobbat ett par år och så, börjar komma ungar, då flyttar de ut på landet. Ofta till den region de kom ifrån. Medan i Sverige blir man kvar i stan i en mycket större utsträckning än i Norge. Ja, Därför att där finns det ett mycket mer fungerande samhälle utanför storstäderna. Jag är ju helt övertygad om att för Sveriges del, det du har varit inne på utanförskapsområden i Malmö och allt möjligt annat, kunde vi ha en jämnare demografi över landet där människor bor i mindre orter i större utsträckning än de gör idag så tror jag att många av de där problemen skulle bli mycket mindre nästan per automatik. Men det är ju den här centraliseringen, den har du ju överallt. Alltså du, om man tittar på Västerbotten som har byar och fjälldalar där det är massor med folk som liksom... De lägger ju ner skolorna där också. Alltså, och, när, och när skolan åker, då flyttar de någon annanstans. Eller liksom, de, de slår ju sönder hela strukturen. Och jag förstår inte varför vi som land har fått den här synen att glesbygden att landsbygden är tärande. Att, att det är landsbygden som lever på bidrag fast det är landsbygden med sina naturtillgångar som försörjer större delen av det här landet och står för huvuddelen av alla exportinkomster och så vidare. Ta bara det här med, med statsbidragen. Jag menar, Riksrevisionsverket de har varit på förra regeringen hur många gånger som helst och talat om hur orättvisa statsbidragen är. Och när man i storstäderna säger att man inte vill vara bankomat åt, åt liksom landsbygden. Men det stämmer ju inte. Det är ju inte så. Varför har vi fått det här? Kan vi göra någonting åt det? Vad ska vi göra? bottnar i, i strukturen i organisationen? jag tänker Du pratar om länsstyrelserna. Och dessutom, om vi lägger på, du, du är ju entreprenör. Nu säger man ju att de här småföretagen, vi, det, det är ju huvuddelen av alla Där är det ju en generationsväxling. Man tror ju att det är jätte, alltså, en majoritet av de här småföretagen som nu kommer att läggas ner. Eller, ja, för det är ingen som vill ta över dem. Mm. Alltså vad, alltså det handlar liksom om så mycket entreprenörskap, nyföretaganda. Det handlar om demokrati. Jag vet inte vad vi ska... Jag, jag lider med dig lite grann, Dan, för nu har Lotta gett dig uppgift att lösa alla <laughs> våra problem på ett bräde. <laughs> ja, men, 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 men kan du nysta lite grann någonstans? Du, du har ju ändå haft en hel del friska idéer och fått någonting du, jag uträttat. Du får ju någonting gjort. Ja. Du sammanför ju de här tre. Ja, men en faktor som driver folk till städerna är ju att många ungdomar ska då ha akademisk utbildning och det är ofta i städerna. Och sen finns ju ofta de akademiska jobben också i städerna. Men det kombinerat med att idag jobbar ju både man och hustru i familj mm. och så rotar du det med dina barn och så vidare och då vill du vara på en tillräckligt stor arbetsmarknad så att man kan byta jobb. Det kan du ju här stå Stockholm. Alltså, om mm. Bor du en väldigt liten jobb, sen plötsligt ska mannen ha något annat jobb. Alltså, det är rätt komplicerat ut i, historiskt ute i glesbygd. Så Det är såna här krafter som, som driver folk till städerna. För är regionen tillräckligt stor så kan du bli kvar där och byta jobb. Det är därför det är väldigt viktigt med regionala transporter. Mm. Alltså, vi diskuterar det i Skåne va? med en grupp som diskuterar metron till Köpenhamn. Exempelvis. Allt som främjar liksom, en stor regional arbetsmarknad är väldigt bra. Mycket bättre än höghastighetståg till Stockholm som bara kostar en massa pengar. Ja. Och det är inte så många som åker det. Där, där finns ju krafter som driver folk till städerna Men det finns ju idag också krafter. Och jag tror det här vi lärde oss under covid, att jobba på distans. Men jag var jag ner i nere i Marocko nu måndag, tisdag den här veckan. Där berättade ministern där att södra Marocko, det lär fantastiskt fint för, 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 för surfing. Och, och då skapar de liksom ett IT-centrum it där för, för, för unga människor. Alltså, du, du, du appellerar till deras livsstil. Så de kommer ner där och jobbar några år och kan surfa och jobba. Så det här med geografin blir... Alltså, jag är ändå verksamhet i 25 länder alltså, och, och våra team jobbar ju ihop oberoende av var de sitter. Så alltså, detta skapar en ny möjlighet för, för, för att alltså, Du kan bo i den här fina miljön som är fantastisk för familjen. Och En av familjerna som flyttar till eh, Kaxus kvinnan där hon är avlänningschef på rumstyrelsen i Stockholm. Hon mm. bor lika bra i, i Kaxus. Så här har vi en trendförändring nu som skapar möjligheterna för, för Glesbygden. Mm. Och sen ska det matchas med att man vidtar ett antal åtgärder med strandskydd och, och mycket annat. Och, och, och sen tror jag bankerna får liksom... Bankerna har faktiskt också varit en broms för det har ju i praktiken inte gått att bygga ett nytt hus i glesbygd. Och, det... och, och det, det gäller även i Skåne om du kommer någon mil från, från mm. Malmö. Och där tror jag bankerna får tänka om lite grann. För, för att de förlorar ju inte pengar om, om det är två personer med vanliga jobb. Så de är ju bundna av lånen, så man får ju betala. Även om huset tillfälligt skulle vara till lägre bas, så över tid amorterar man Och hus brukar ändå på lång sikt bevara. Så det, det är många aktörer, bankerna är en, länsstyrelsen en annan, lagstiftningen en, en tredje, som har bidragit. Och, och den här exploateringen, det är, det är det kolonial attityd. Absolut. Man har haft mot, mot landsbygden. Och har. Och har. Det, det, man tror liksom att det, det där kan man disponera fritt för de berör så många människor. Men, men för varje individ är detta det oerhört viktigt. Så det, det är många systemfel. Men det finns också möjligheter. Jag tänker på Norge som satsar så mycket på ja, Tromsö har... universitet. Ja. Och skrev av studiemedel. Och det satsar de också på en livsstil i Nordnorge. Jo, ja. ja, de har varit mycket bättre på, på landsbygden. Ja, än vad vi är. Jag vill anknyta till någonting du sa här alldeles nyss, och nu ska jag se till att verkligen bli rullad i kära och fjädrar i mina led. här. Du sa det att idag ska ju så många ha akademisk utbildning. Jag är övertygad om att vi överutbildar i Sverige. Vi har för mycket akademiska utbildningar, de är för långa i förhållande till behoven. Och för stor andel av befolkningen skaffar sig utbildningar som inte är direkt anpassade till en verklighet, ett jobb att göra där ute. Det gör för det första att vi måste hitta på en massa extrajobb på HR-avdelningar och HR allt möjligt annat för att de som har skaffat de utbildningarna ska ha något att göra. Och det leder också till att människor flyttar till de stora utbildningsorterna lite grann i onödan. Det är rätt mycket som skulle räcka med en bra YH-utbildning i Arboga istället för att man ska läsa fem år på KTH och liknande. Jag, jag tror att en, en sundare avvägning mellan utbildningsbehov och arbetsmarknad skulle nog kunna gå i rätt riktning också. – Instämmer. – Och sen finns ju de här MOK-universiteten där du har världens främsta föreläsare och där läser du på nätet. Då behöver du inte åka till KTH. <laughs> Nej. Ni får bjuda hit Peter Kullgren så får han... Ja. Så får han, han det är ju dags nu att leverera ett, ett ordentligt landsbygdsprogram. Ja. Hur, hur den här nu regeringen nu kommer att ta tag i de här frågorna. För det har de lämningen drivit i valrörelsen. Ja, det har de gjort och det har så, inte så, sagt sig Så nu, nu är det dags för leverans. Vi har lite idéer. ja först. Ja, Det där tipset tar vi emot med stor tacksamhet. Ja. <laughs> och det blir ett utmärkt sätt att avrunda programmet. Det, det fortsätter när Peter Kullgren kommer till Gröning och Blomgren utanför och tar tag i de här frågorna. Vi jobbar jättemycket på strategier så att, så att vi får ge dem för landsbygden. Ja, det är viktigt. Mm. Ja. Och med det drar vi sträck i den här diskussionen. Tack för att ni har lyssnat.